Nu har vi kommit till delprov D, uppgift nummer 18 då. Och den här gången får vi använda miniräknare. Skönt. Okej. En linje går genom punkterna 0 och 0 och 3 och 6,45. Många elever blir förvirrade med den här beteckningen. Kom ihåg det, att om vi har decimaltal så omvandlar kommatecken till semikolon. Den är exakt samma som den. En annan linje har ekvationen y är lika med 2,15x plus 3 visar att linjerna är parallella. De är parallella när cos av 1 och cos av 2 är lika med varandra. Så om vi säger att cos av 1 är lika med 2,15, då letar vi efter cos av 2. Och vi hoppas att vi får 2,15 också. Förändring i y dividerar med förändring i x. Förändring i y, så har vi 6,45. Så tar vi med 0. Vi behöver vi inte det. Därför att det är 0 bara. Och sen dividerar med 3. Om vi dividerar den, så har vi 6,45 dividerar med 3. Det är också 2,15. Cos av 2 är lika med 2,15. Så skriver vi cos av 1 är lika med cos av 2 är lika med 2,15. Nu är de parallella.